Så, nu är vi live tillbaka i Kungliga Tennishallen. Står fortfarande och väntar på Mikael Ymer som sa att han skulle komma 8 minuter. Det har vi faktiskt passerat med råge nu. Men det var ju faktiskt jätteroligt att Elias Ymer, hans brorsa, ställde upp på en liten kort intervju här medan Elias sitter och väntar och laddar för deras dubbelmatch. Det var jätteschysst, tycker jag. Och berättade ju faktiskt då också att han hade gett Micke lite råd inför den här matchen. Det ska bli intressant att höra vad Micke säger, vad de hade snackat om och vad taktiken var. Nu kommer Micke Ymer här, så att nu ställer vi oss till rätta. Ska vi se så att vi når fram med mikrofoner och allt, för nu är det många journalister här. Det känns mycket bra. Absolut. Mycket bra. Elias berättade här tidigare att han har ju mött Sosa också, och ni har mött honom tidigare. Han sa att han hade några taktiska råd till dig. Vad var det? Att hänga i. Måste hänga i och försöka hålla närvaro. För att om du går ner lite i nivå så kan det rinna iväg. Och det var kanske det bästa jag gjorde, för det stämde mycket väl. Han hade det var inte förra gången jag mötte han, så var det inte mycket av en match. Han var alldeles för bra. Jag hade inte nivån alls för att hota honom, men det var vad jag kände idag, att det blir väldigt mycket tryck mot en, psykiskt framförallt, även fysiskt såklart också. Så varje gång jag gick ner lite i nivå så var det 0-30 på 10 sekunder, kändes det som. Så det var bra råd av Eli. Du har ju fått wildcard hit tidigare, ni har fått det. I år har tagit 4 challenge-titlar, gått in på topp 100. Kan du beskriva den annorlunda känslan att komma hit och spela när det gäller självförtroende och sånt? Självförtroende har inte påverkats allt för mycket, om jag ska vara ärlig, utan jag var faktiskt rätt så nervös idag, och jag blir oftast lite nervös också när jag inte kunnat förbereda på det sättet jag vill. Jag försökte lägga all min fokus på att inte lägga för mycket fokus på att jag kommer dit med vad jag har i bagaget, utan mer vad jag har gjort bra, och det håller mig lite lugn när jag fokuserar på de grejerna jag har gjort bra. Att för exempel servandet har varit rätt så bra, jag har sökt bollarna bra, jag har haft väldigt bra fokus, hållit mig väldigt lugn. Så det var mitt mål med den här matchen. Jag satte inga resultatmål, och det är en stor bonus att även att det blev en vinst idag. Inte förberedda som du vill, sa du, vad menar du? Nej, men vanligtvis typ inför Båstad, Stockholm, så är jag van vid att jag har en vecka nästan där vi är här innan. Men detta året valde vi, eftersom jag inte kunde spela 2 veckor innan här, så valde vi att spela Morleon, som blev såklart väldigt positivt. Men sen kom vi hit, söndag eller måndag, jag kommer inte ihåg exakt. Så jag fick bara 20 minuter på CC innan, så lite annorlunda från tidigare år, men det gick ju bra. Du, väldigt tidig match, 15.30 här. Hade det varit kvällsmatch, hade det varit fullsatt? Nu är det ganska få skådare, vad tycker du om det? Nej, jag lämnar det med, det är upp till tävlingen vart de vill sätta mig. Mitt jobb är att gå in och försöka prestera, men jag tror de har en plan med det. Nej, jag hörde inte exakt vad han säger. Jag var verkligen inne i min värld, men jag sa bara till domaren. Jag tycker Sosa är en jättet, alltså både utanför banan och på banan. Han är verkligen en champion, och jag har mycket respekt för honom. Men jag bara sa att är mina kusiner, så det är inte bara sägs fel grejer. Så det var allt. Men det var apropå att du bara fick 20 minuter innan match och träning, så du inte förlåt en match inomhus sen februari. Så att den konfidensen har du att komma in, och behöver inte lika mycket träning som de andra? Kanske för andra är det så, men de där tankarna går faktiskt, om jag ska väl, inte i min skalle, utan varje vecka är en ny vecka. Alla jagar, alla vill göra sitt bästa, framförallt i sån här tävling när vi pratar ATP, och framförallt ännu mer mot en champion som min motståndare idag, som alltid levererar, alltid har en viss fokus, alltid du måste spela mot honom. Det är ingen dag där det bara slaktas av 1-1, unless du har en extremt bra dag. Så nej, för mig inget jag tänker på. Jag visste inte ens om den här informationen du sa om att jag inte förlorat på så länge, utan jag... Du har beskrivit att du har varit trött efter en lång säsong, du nästan längtat till säsongen över. Vad är känslan kring det nu efter en sån här insats? Nej, det går inte bort såklart, men just nu känns det såklart bra.
Och jag tycker igen, jag var väldigt glad med, alltså resultat, det är svårt att kontrollera. Vissa dagar kommer du vinna, vissa dagar kommer du förlora. Och framförallt på den här nivån när du möter så här bra spelare. Du kan ha en bra dag och även förlora. Så jag försöker inte lägga för mycket fokus på det, utan jag har mina mål jag sätter innan. Och idag var det bland annat att du vet, verkligen kämpa var den står. Även om jag var breakdown 2 gånger tror jag första set. Så ett av målen var att verkligen försöka kämpa, hänga i. Och det gjorde jag väldigt bra. Så det är väldigt positivt. Spelaren Stebe nu, vad vet du om honom? Jag vet faktiskt inte så mycket. Han har gjort fantastiska resultat, vet jag. Men jag måste prata lite med mitt team. Jag har inte koll på honom. Men, goda förhoppningar. Från mig? Ja, mot honom. I matchen mot honom. Vi får se. Jag vet inte. Jag vet inte hur han spelar, ingenting. Så. Men jag ska göra mitt bästa, absolut. Nu ska du snart in och spela dubbel här tillsammans med brorsan. Är det lättare, tycker du, att gå in till en dubbel efter en seger eller kvittare om man har vunnit eller förlorat i singel? Eftersom jag bara spelar dubbel med Elias, jag spelar inte andra veckor, så just, och framförallt när det är hemma i Sverige, så är det alltid positivt. Och även de gånger jag har förlorat singel så har det varit, det har nästan varit ibland roligare, för då är det okej. Jag har något till att se fram emot, veckan är inte slut. Förlorar jag en annan vecka, då är det packa hem väskan och dra. Så, och nu är det såklart ännu mer positivt. Så jag ser jättemycket fram emot det. Robban på andra sidan nät, innebär det att det är lite extra prestige? Nej. Robert är duktig, Grand Slam champion. Så det ska, men det, jag tror det kommer bli en intressant match. Absolut, det blir en rolig match. Absolut. Tack för att du tog dig tid. Ja, Bussit och Micke stannade till här fast han har en dubbel att tänka på, så stannade han till och sa till och med när Maria ville bryta presskonferensen här att har ni någon mer fråga så kan ni ställa den. Maria försökte bryta presskonferensen och tittade hon lite arg på mig här, men här var Bussit och Micke och sa har ni någon mer fråga så ställ den. Så att ja, Micke tar kliv även vid sidan av banan, jätteroligt att se. Då lämnar vi över här från Kungliga Tennishallen och ja, hoppas att ljudet blev lite tydligare idag än vad det var igår. Jag har tagit bort den här muffen på mikrofonen. Hoppas det gick bra. Tack för att ni har tittat. Hej!